Hej, välkommen! Vi ska lösa DTK-delen från 2015. Höstterminen, provpass 3. Som ni vet vi har vi 12 uppgifter och 23 minuter. Här, är det, här har vi barn och medier. Och tre uppgifter för här. Första uppgift 29. Vad angav cirka en fjärdedel av 12 eh, 16 åringar att de ägnade sig att en mellan en och tio, eh, två timmar en vanlig dag. En fjärdedel är 25 procent. Eh, vi ska se på en och två timmar där. En vanlig dag, det vill säga denna Mörke. färgen. Da. Mörke gråfärge. Här, vi ska skilja mellan eh, barn och föräldrar. För det är spörsmålet, eh, du har spört till barnen. Och ringarna. Så det vill säga, vi ska inte se på denna, men vi ska se på denna. Här. Så eh, vi går till mörke grö. Och så barnen. 12 till, 16 då. 12 till 16. Jag har märkert som det är ser. leta efter vem är närmare till 25. Så du ser på här, den är 15, inte riktigt. 23, okej, okay, nästan. Här du ser, den är 35, nej, så stor. Här är 35 stor, 52 stor, så den närmaste som är en fjärdedel är 23 som är sedan spela datorspel. Vi går till nästa. Hur mycket större var andelen som reser ser, video dvd minst en timme jämfört med andelen föräldrar. Så det vill säga vi ska, den gula, vi ska läsa från barn och den blå, vi ska läsa från föräldradelen. Video-DVD Video-DVD, som ni ser, jag har märkt bägge två. Och eh, alderen igen 12 till 16. Men minst en timme då, minst en timme betyder du ska ha den, plus den, plus den. Då. Så jag har också märkt den, så vad vi gör, vi går till hit och avläser. 3 här, 35 här, så vi har totalt 38 från barnsidan. Och föräldresidan. vi går och läser 2 plus 2, 24 Så vi Träcker från varandra då, så vi hamnar med 40%, 40%. Så det vill säga barnen är ärliga, föräldrarna har inte sett dem hela tiden. så jag spelade med. Och eh, 31. Sammanlagt hur många barn i slutet av studien angav att de tittade? Så det är igen barn som svarar, icke föräldrar. De tittade eh, 3-4 timmar, en, en vanlig dag. Och det är TV. Da. Vi går till TV. Så 'barn' det betyder att vi ska summera denna gången både 12-16 till och, yes, och eh, 9-11. till Vad vi gör, vi läser 3-4 timmar, denna. Och eh, den första för exempel, 13% och 13% det är 100% tillsvarar 702. Då. Så vi får en det här och summan från den andra gruppen. Så vad vi gör, för att göra det lite raskare, jag adresserar den till 700. Den också ökar den lite till 700. Då. För svarförsäljning är stor skillnad mellan varandra. Då. Så vad vi gör, vi får 91 från här och 154 från den andra. Så totalt blir det så mycket. Vi har ökat den lite mer. så. Den är okej, okay. 240 stämmer bra. Så vi går till nästa. Här har vi kreativa näringar i Stockholms läns kommuner Tre uppgifter. Så den sidan, uppöver, den är positiv. Den är negativ du ser på den y-axeln. Om du ser på x-axeln den sidan är positiv och den sidan är negativ. Vi går till spörsmålen. Först. Hur stor var skillnaden mellan Solna och Värmdö med avseende på hur sysselsättningen respektive konsonja? Vi går till sysselsättningen. Den är här. Så vi läser. Solna mot värmdöda. Och den är här. här. Vad jag gör det, det kan också bygga den här tekniken. Då. Du läser upp till 100% 42. 42 mm till svar 100%. Men vad vi tränger, vi tränger skillnaden. De två Och det är cirka 7. Det var inte riktigt som för här. Ja, någon sån. Så där ska vi se vad blir den millimeter i digital format. Hur många procent det. Så för här finner cirka 20 procent. Och det 7 procent för den första och den andra, vad vi gör, vi läser från den delen. Från här och här. Och cirka det är 600 då. 600 finns icke, så 550 stämmer bra. Så det betyder svaret är A. 33 Vilket svar, svarförslag är korrekt? Så vad vi gör, vi bara går till den första, för exempel i Lidingö, vår Lidingö här. Sysselsättningen minskat. Som jag sa, den här sidan är positiv, om du ser på y axeln När det är negativ Så är positiva sidan, så den står minskat, det är fel. Vi kommer till Huddinge. Sysselsättning minskat, det står också minskat men det är inte minskat. Det är uförändrat eller ökat. Det är över nollgränsen. Det, det är också fel. I Vaxholm, som är här, den står den ökat, eh, riktigt. Den första är riktigt, men efter sedan. Branschkoncentrationsindex minskat. Branschkonstant index är inte x, den är positiv och sådär. Visst du tänker på den x som är x, denna sidan är positiv, den är negativ, eller hur? Och den är på positiv sidan, den faktiskt ökad, den är fel och sådär, svaret blir det. Och vi kan checka rask nu kvar. Den minskad, riktigt, för den här är negativ. Men när du kommer till den här biten den har ökat. Riktigt för den till positiv sidan. X positiv u är negativ stämmer. Så det, svaret är det. Vilken kommun avses? Icke lika bara märker kommunen, gå till dem. Här har vi två krav. Den första krav säger att det ska öka med mindre än 25 procent. Så vad vi gör vi går till för exempel äh, de här kommunerna, eller länderna. Det kommun. Så för exempel, den är mer än 25 procent, så du eliminerar den. Norrtälje är mindre än 25 procent, all right. Österåker, den är mindre. Och vad har vi mer då? En, 2, 3, 4. Så vi går till krav nummer två. Den, den ska minska, den ska minska mer än hund, tusen enheter. Här är tusen, så den ska vara mer än tusen. Om du ser på den, för exempel Österåker, Österåker kommer hit, det är cirka 9900 sådana. Det är inte mer än tusen, då, så eliminerar den. Nyhetshalm, nyhetshalm är denna. Du kommer ner, det är mindre än 1000. Men Norrtälje, för exempel, kommer hit, det är mer än 1000 och mindre, den har ökat mindre än 25. Så det betyder Sverige, Norrtälje. Försäljning av läkemedel. Försäljning anges i miljoner kronor. Så vi har tre spörsmål för här. Miljoner kronor som aup miljoner, D, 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 -d, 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 -d betyder definierat dyngs dos 35 Hur stor var den totala försäljningen inom läkemedelsgrupp C jämfört med inom läkemedelsgrupp G år 2004, IDDT räknat. Så, vi går till 2004, IDDT räknat, det här. Så vi går till C först, den C, och så den, både för kvinnor och män. Då. Och går till, eh, vad heter den, J. Eh, för kvinnor och män. Vad vi gör, för säg kvinnor och män, vi summerar den. För och eh, också, vi gör samma ting. Så vi får dem ett efter på vad ska vi göra? Vi ska dela med varandra. Då, för det, du, det står, jämför med. Den som kommer först, en för, för, jämfört. Du ska ta den buteljen och den som kommer efter, du ska ta på. Så vi får den talet, vad vi gör då? För att finna den talet, vad kan vi göra? Vi kan gå igenom svara alternativ. för exempel. 55 gånger 20 det är 1100. Och 55 gånger 23 du får 1265. Det talet som vi har är närmare till den Så. Det betyder vi har 22 så svarar vi 23. Det är en, teknik, en metod. Den andra metoden om du är flyga med det, eller divisionerna. Så där kan du bruka denna tekniken som jag har gjort. I Turkiet gör den här tekniken för exempel. Så visst du gör den. Det kan ta kanske en halv minut eller 20-25 sekunder. Men det är bättre teknik för mig. Då. Så vi får eh, cirka 72 men det finns inte den närmsta som 73. 36. Men hur mycket ökade det totala värdet av läkemedelsförsäljningen från 2004 till 2005? Här vi har den. läkemedelsförsäljningen. 2004, 2005, totalt för kvinnor, totalt för män, vad vi gör, vi summerar då 2004, vi får den talen 2005, den och vad vi gör, vi ska öka det. Då. Hur mycket ökar det? Totalt, det betyder ingen någon procent, det är bara antal. Så vi träcker dem från varandra. Då Där får vi 31. 31 finns icke som svara alternativ men riktigt svar är 31, då. rätt svar är 31. Så det ger en annat svar som är närmare till 31, det är 41. Som du ser, om du finner rätt svar, akurat rätt svar, de, du kanske inte finner den på svar så du må vara försiktig. Du går till närmaste svar, närmaste svar. Om riktigt svar finns inte i svaralternativet Här, hur stor var den totala försäljningen år 2004 för de fyra läkemedelsgrupper som hade störst försäljning i DDT räknat. Året 2004, miljoner DDT, vi går dit och vi ska finna de fyra största, de fyra största, det betyder du ska ha kvinnor och män tillsammans, det ska vara största. Så de fyra, de tre första, okej, okay, de är större för både män och kvinnor, så det är great. Och den för exempel, den plus den, det blir 643, det är great. Men den första för exempel, visst du summerar den med den, du hamnar 540, 540 är mindre än alla dessa fyra. Så det betyder att vi har funnit de fyra största. Efterpå, på, vad gör vi? Vi ska bara summera dem då. Den tekniken som jag har det är raskare för mig. Jag vet inte vilken är bättre för dig. Kan, jag kan raskt summera det med den här Så Svaret blir C. Vi går till nästa. Svensk import. Tre uppgifter här. Den, den är som total. Och vi har livsmedel, textil, råvaror och sånt. Här man ser bättre. Och så det de detaljerna här, det är för åren. Åren, så den är bra för oss för att bruka som referenserna. Här är åren. Så först 38. Med hur mycket räknat i riksdalar hade importvärde av livs livsmedel respektive textil Råvaror förändras 1790 jämfört med å, året innan. Det vill säga året innan är 70 17, och 1790. 90 då. 70 var vi finner den. Den är den är väldigt liten, ikse? Hurdan vi finner det här desto 70 Så vi du går lite bak för exempel från här kanske lite lättare än. Icke den, här. Ser du det, det? Det och 89, 89. Så 90 är nästan en streckning, kanske här. Så vad vi gör, vi sätter den här och läser för det livsmedel som är gul. Så ser på förändringen. Samma ting vi gör för eh, textilråvarorna. Textilråvaran är denna. Det vill säga den mot denna. Så jag har funnit cirka... Det var 150 000, men 150 000 finns inte. Den närmaste är 190 000 då. Den andra är cirka 40 000, så vad är det? 39 Som du ser, vi trenger, eh, en god linjer och goda ögon. Ögon och linja hjälper masse väldigt mycket. Så du bör inte glömma dina glasögon om du brukar glasögon. För vilket av följande år gällde det att importverden. Så vi har två krav, första kravet är gult, andra krav är eh, grått och vi ska finna eh, åren. Så vi markerar åren när vi går till åren. Så hur vi ska finna åren? Det står inte här. Så hur vi gör? Jag går eh, genom där. till exempel den. Den är 80, nej, 78, för exempel. 78 brukar från här. Så brukar en linje nere från den. Eh, 69 står här. Så brukar jag övra där. Det här, så igen, samma. Det första kravet, vad ser första kravet? Den, A Livsmedel eh, livsmedel här. Den är livsmedel. Jag behöver inte gå här redan, så den, den fortsätter så. Så eh, livsmedel ska vara mindre än hälften av Sveriges totala importvärden. Det vill säga si, värden är A, resten är som B. A ska vara mindre än B då. Då det uppfyller kravet till mindre än hälften. Så från här för exempel, jag läser, jag brukar linjal och ser den är cirka 41 mm, digital millimeter. Och B 47, så det betyder För 88, det stämmer. För den denna, för exempel, du kan se på ögonen då. A är mindre än B. Så den är också all right. Men vad du ser på här, A är större än B. Då. Så den uppfyller inte kraven. Här, A upp till hit, A är större än B, så uppfyller inte kraven. Den första krav, du eliminerar två stycken. A och B. Och du kommer till det andra krav. Andra krav ser att det ska vara 1,2 miljoner större. 1,2 miljoner det betyder 1200. För du har som 1000 här. Gånger 1000 du får 1,2 miljoner. Så det ska vara mer. Mer än, större än den gränsade. Så Det året som är 88 är större men 78 är mindre. Så det betyder ju svarabelt det hela. Sista spörsmålet. Hur många procent hade det totala importvärdet för ändras 95 och 55? Så det vill säga si procentuell ändring. Då. Vad vi gör, vi ser på den sista och träcker det från den första. Sista minus första del på första för den första är vår referens, vi jämför oss med den ställe som vi har kommit från. Observera att dessa talen är inte procent, de är bara eh, antal eller tal. Så här för exempel, hur ska finna 54, år 55, 1755. Du kan använda den för exempel som referens. Den är 54, så en till det blir 55 och upp till hit, det är 56. Så den är 55. Samma ting du kan göra här också för att finna 95. Det är 93, 94, 95, 96, 97. Så det betyder 95 här. Så du läser av dem, och, eh, du den och du sätter den i den formeln. Så du finner eh, 160 del på 1050, vad vi gör efterpå Vi reducerar den lite, för exempelvis om jag reducerar 10%, 10 här, Då 50 kan 50% reducera för den. Så vi hamnar cirka 150 delar på 1000, den är 15%. Så du kan göra stora av, eh, av, avrundningar, för det är stor skillnad mellan svar och alternativ, inga problem speciellt för att ditt första träd. Så vi är färdiga, tack för mig. Ha det bra.